Om du vill ha möjligheten att återställa ditt lösenord helt själv så är det fullt möjligt. Men för att det ska lyckas måste du göra vissa saker innan du kan använda dig av återställningstjänsten. Börja med att gå in till https://support.vasa.fi. På grund av en bugg kan man inte använda det svenska språket. Det fungerar inte. Men i fortsättningen, då den är i skick, så kan du välja språket från menyn här. Nu måste vi alltså använda antingen engelska eller finska. Om det är ett VSA-konto som du vill återställa, så då bör du använda tjänstetelefonen och det officiella numret är färdigt registrerat för det här kontot. Du behöver alltså inte vidta åtgärder ifall det är VSA-konto. Du kan dock kontrollera att telefonnumret är rätt. Har du ett edukonto du vill ha möjlighet att återställa, så bör du använda ditt privata telefonnummer. Du ska alltså registrera det i tjänsten. Telefonnumret kommer inte att användas till någonting annat, utan det är enbart kopplat till denna återställningstjänst. Eftersom vi inte kan ändra på VSA eller det officiella tjänstetelefonnumret, så går vi inte in där. Du kan dock kontrollera att det säkert är rätt. Men vi går in på edusidan och här ska vi då logga in precis på vanligt sätt. Uppe i högra hörnet har du en ikon med begynnelsebokstäverna till ditt namn. Om du klickar på det så ser du att du antingen har ett telefonnummer som du redan har lagt in och som du kanske vill ändra, eller så sätter du ett helt nytt. Klicka alltså på pennan, skriv in telefonnumret och bekräfta med gröna bollen. Om du har glömt ditt lösenord eller vill återställa det, välj alltså finska gränssnittet och klicka på Unohditko salasanasi. Här väljer du VSA eller EDU beroende på vilket du vill återställa och skriver in respektive telefonnummer. Här alltså tjänstetelefonen och här ditt egna som du registrerat. Och under käyttäjätunnus skriver du in hela e-postadressen, antingen EDU eller Vasa. Och kuvavarmennus ser alltså vad som står i bilden. Och då du har lagt in telefonnumret, klick på seuraava. Och nu kommer ett sms med en sifferkod att skickas till din telefon. Och då du har fått koden skriver du in det. Klick på tarkista. Och därefter kommer du till en ruta där du får skriva in ett nytt lösenord två gånger. Då du klickar på valmis så kommer det att sparas och det är klart att användas.